Jag skriver på skärmen här ett ord som ni möjligtvis har träffat på. Evidence-based medicine. Det är det som gäller ju, evidence-based medicine. Vi gör ingenting utan evidens. Utom möjligtvis på anestesi då. Varför har det då blivit på detta viset? Kan man undra. Vi har inte så mycket evidens för det här med anestesi. Okej, en fallstudie visar att ger man anestesimedlet så somnar patienten. Det kan man göra på populationsbas. Men det är ju inte det evidence-based medicine handlar om. Hur lätt är det då att få fram evidens inom anestesi? Och intensivvård också för den delen. Inte helt enkelt. Jag ställer en fråga som ni kan fundera lite på. Hur vanligt är det med dödsfall på grund av anestesi? Någon som vet? Jag tänker det måste vara svårt att veta eftersom att man sällan bara söver någon. Eller precis. Det är svårt att veta. Man kan ju göra avancerad statistik och ta hänsyn till olika faktorer. Kirurgiska faktorer då framför allt. De färskaste data vi har från 80-talet som är någorlunda säkra. Det talar om en risk att man dör av anestesi på 200 000 anestesier. Så många gör vi inte i Sverige under ett år. På världsbasis görs det naturligtvis fler. Men ni kan förstå vilka gigantiska studier som skulle behövas för att få evidens när man jämför mortaliteten för en anestesiform med en annan. Så där var det kört. Väldigt svårt att få evidens för anestesimortalitet. Får jag av nyfikenhet? Ja, vad sa du? Nyfikenhet, nu kommer jag en liten, jag missade precis början, men av nyfikenhet är nog skillnad på barn och vuxna där. Vet inte. Du vet inte, för det har jag många gånger att det ska vara mycket vanskligare med småbarn och så. Men... Ja, i rätt händer så är det inte vanskligare. Det, är när det handlar om att vara van vid barn. Okay. Tyvärr så kommer ni nog inte försöva så mycket barn. Det är ganska, ganska kul. Men det kommer längre fram i karriären, hoppas jag. Men säg en på 200 000 på anestesi. Antagligen är mortaliteten mindre nu. Men vi vet inte säkert. Då går vi till intensivvården. Evidens borde väl kunna där. Det är ju liksom vanlig behandling av patienter och de ligger inne och man har bra koll. Då funderar jag, hur många patienter brukar det vara? Hur många platser brukar det vara på en vanlig intensivvårdsavdelning? Har du koll? En gissning? Fem. Bra. 10 kanske, 5-10 någonstans där. Alla platserna är ju inte alltid fulla, kanske. 5-10 patienter, ja. Vilka är de vanliga anledningarna, vanliga diagnoserna, anledningarna tills patienterna ligger på intensiven? Kan jag få förslag? Trauma. Stroke. Chock. Som kan bero på olika saker, ja. Vad tänkte du på? Ja, det kan vara septisk chock, sepsis. Det kan vi säga. Fler orsaker. Stroke. Absolut, av olika slag. Vanligt. Intox. Vad sa du? Intox. Yes. Intox. Och hjärtstopp. Den femte av de viktiga. Här har vi alltså hjärtstopp. Intox. Stroke. Sepsis eller annan chock. Och trauma.
Vi har alltså 5 patienter som ligger inne på IVA. Och de har 5 olika diagnoser, 5 olika anledningar ligger inne. Vi har kanske 40-50 IVA-avdelningar i Sverige. Klart på världsbas är det ju fler. Men då ligger det kanske 20 hjärtstoppspatienter i hela Sverige inne. De ligger inne 2 dygn, sen byts de ut mot nya. Ibland ligger de längre. Ni märker det, det blir inga jättestora patientmaterial av det. Det blir alltså jättesvårt att göra ordentliga studier för evidence-based medicine. Hur klarar vi oss då? Ja, vi är lite gammalmodiga. Och vi ägnar oss då efter av någonting som kallas för physiology-based medicine. Ja, physiology-based medicine. Och det handlar också om att om man vet hur patientens fysiologi fungerar, patientens och läkemedlens farmakologi fungerar, så kan man faktiskt räkna ut rätt så mycket vad som händer om man knuffar i ena ändan, om man inför ett stroke. Vad händer med fysiologin? Vad händer med farmakologin? Och det här var så här man jobbade i princip under hela 1900-talet. Baserades på physiology-based medicin. Och faktum är att det är nog ingen som kan förneka att det skedde stora medicinska framsteg under 1900-talet. Så här är vi, physiology-based medicine. Vi har inte kommit in i den moderna evidence-based riktigt än. Men vi går gärna och spånar och funderar, ja, hur kan det vara med cardiac output på den patienten där? Ja, vi kanske skulle och så vidare. Ganska kul faktiskt om man är lagd på det hållet. Så välkomna till anestesi, intensivvård och physiology-based medicine.